放松哦，哎呀！
my brother and I am going to go to Simbaberry with the train, and now we are in the train station in the underground of the town, and we are going to wait for a train to show up, and I'm going to go to Simbaberry. Men det är fullt överallt, sätt dig. Nej, det är inte fullt överallt. Sätt dig. Ska det vara den sista, eller? Nästa, Sundbyberg.
tunnelbanan från tvärbanan fram fjärr- och regionaltåg. I'm going to go to the hospital.